Nu är vi på Nöte och vi är här med Linnea och Maria och jag. Och vi är och testvandrar för Santula Waterway. Och just nu är vi på den här vandringsleden och sitter och har paus här och tittar ut över havet. Och det är nog jättevackert och solen skiner. Och Linnea är på gott humör och pratar och vi har pratat om myrorna och massa intressanta saker som vi vet. Till exempel myrorna. Till exempel myrorna och hur de pratar. Ja. Hur är Maria? Maria har det lika skönt här uppe på berget. Hon sitter och njuter av den friska luften och den vackra utsikten. Och det fantastiska sällskapet jag har med mig här. Ja. Kan du lite berätta om det där huset där ni bor i just nu? Det är en gammal gård som vi bor i. Jag vet inte riktigt hur gammalt det är, men det är nog ett riktigt sånt ett fint karaktärshus. Och vi är enda gästerna på det här bed and breakfast. Så det måste vara ganska skönt. Det är jätteskönt. Vi har lekt kurragömma runt hela huset, hittat alla fina gömställen. Och vi har skrattat och tjoat och haft skojigt. Ja, och nu, vad tycker ni att det är vackrast här i skärgården, eller roligast det? Det vackraste är nog, tycker jag, alltid att när man får se vatten, det är nog jättevackert. Men så är det jättevackert inne i skogen också. Ja, hur är det med Maria? Jag tycker också om havet. Det är så där oändligt och det är så där fint. Ja, nå, hur är det med era rum? Vad tycker ni om dem då? Jag måste säga att jag har nog ett så jättefin utsikt från mitt rum. Att när jag tittar ut genom fönstret så ser jag just ut till havet. Hej! Det blev jag tjusig nu. Så det var jag jättenöjd med. Och också annars sov jag jättegott. Och många, många timmar sov jag i natt som jag inte brukar sova så många timmar. Ja. Och jag var övernatta med Linnea och det var så mysigt att ligga i dubbelsäng med henne. Vi hade sköna sängar och jag sov också som en stock. Vi har utsikt över en annan gård där. Ja. Ja, hur många gäster får det max vara i det där huset? Där finns 8 rum. Och om vi räknar att det kanske är 2 per rum ungefär, så kanske 16 gäster. Ja. För i en del rum var det en säng, men jag tror att i en del rum kanske kan det vara 3. Så kanske om vi säger 16 gäster. Ja. Tycker ni att maten är god där eller vad tycker du, Anna-Karin? Ja, vi fick jättegod sån här linsgryta igår. Vi var superhungriga. Och så vred vi oss massor med linsgryta. Och det var supergott. Ja, hur med dig då? Jag tycker också att både lunchen och frukosten i morse har varit riktigt goda. Vad tycker fotografen själv då? Nej, det har nog varit gott. De har nog haft god mat där, men nu skulle ni vilja säga någonting ännu till slut här till alla som tittar på den här videon nu. Välkomna till Nöte. Välkomna till Nöte och Backarö Bed and Breakfast. Ja, tack.